Friends. Presenter som krympte. Dåsa. Vad köper man till någon som precis flyttat hit? Blommor? Nej. Utländska ostar? Nej. Utländska strumpor? Aldrig. Choklad då? Mitt godis? Perfekt! Hej Andrea! Tack för att du hämtade mig. Hittar du någon present till Harry och Heidi? Inte bara en present, en presentkorg! Emma och Andrea önskar er välkomna till Heart Lake City, vänskapsstaden. Det kommer bli värsta festen. Stephanie kör fullt ut med inbjudningar och allt man kan tänka sig. Åh, jag hoppas att en av dem gillar tonarten G. För jag letar efter den perfekta sångpartnern. Harry och Heidi kommer älska det här. Tror jag, för jag vet ingenting om dem. Jag tänkte att alla gillar väl godis. Och eftersom att den här korgen är alla sorter kan det inte bli fel. Choklad, kola, kokosnöt. Åh, de ser så goda ut. Vet du? Utsidan är ju inte allt. Jag menar, godiset ser ju gott ut, men vi vet inte ens om det smakar gott. Jag tycker att det är vår plikt som Harry och Heidis framtida vänner att se till att godiset är av bra kvalitet. Då borde vi nog smaka en. Åh nej, nu ser korgen inte komplett ut längre. Men så här då, en morot balanserar upp det söta. Men vi provade inte om chokladen är färsk. Ja, den kan vara gammal. Vi kan inte kolla det. Nötryffel ser skum ut. Man måste vara försiktig med karameller. Vet du vad det här är för något då? Harry och Heidi kommer verkligen uppskatta vår hjälp. Okej, en till och sen räcker det. Godiset är slut! Och vi har ingen mer frukt! Vi kan inte ge dem en chokladask utan choklad! Jag hittar broccoli. Broccoli är en presentkorg. Det är det eller tomma hål. Hej, kom in! Och träffa Harry och Heidi. Åh, ni har en present. Vad snällt. Det är bara lite frukt och... Broccoli! Heidi verkligen älskar broccoli. Heidi verkar vara en liten udda tjej. Hamstrar. Stephanie skrev inbjudningar för att träffa hennes nya hamstrar. Här får du Heidi. Och lite till dig, Harry. När jag först såg korgen blev jag orolig att när de köpt godis, för det får de inte äta. Men hur visste ni att Heidi älskar broccoli? Vem gör inte det?